Loading. Nu kör vi. Lycka till. Snabbt. Jag vet inte hur man ska... Oh my god, sorry. Alltså jag vet inte. Jag fattar inte. Med kontroller. Vänta, det är jättemånga. Jimmy också bara i. Nej, just det, du hade problem att komma in också. Nu fick jag kontroll på min bil. Tror jag. Snart får jag kontroll. Det är röda lampor. Nu har jag kontroll. Nej, nu ligger min bromshjälp på igen, alltså. Åh fan, det är helt galet. Ser det ut som du bromsar? Oj, nej, jag måste grabba det. Klarar du dig? Vad hände? Nej. Är det safety car? Nej, jag sa det. Är det safety car? Kom det in nu, eller? Nej, jag behöver en till invite. Alltså, jag trodde fan jag fick den där. Jag trodde jag skulle få positionen där. Så hände grejen. Jävla mitt hjärta. Ta AI nu. Ja, jag ber om ursäkt, grabbar. Det är lugnt. Vem är det som behöver invite? Alltså, det var så tyst i starten. Sebbe går in och tar med dem nu, eller? Deck Whisper. Alltså, jag hittade inte jag fattade inte klutchen på kontrollen. Även om det stod det där, så fattade jag inte hur jag skulle göra. Nej, jag märkte det, för jag stod bakom dig och bara ska han köra. Jag stod rätt bakom dig. Det var fruktansvärt. Men hur, vad var det som hände med en DG då? Nej, jag fick snö, jag fick sladd. Ja, just det. Jag fick sladd. Ja. Oh, börja på hårda däck då. Fan, min broms låg på igen. Fick gå in och ställa om, helt märkligt. Va? Ja. Men är du kvar eller? Ja, nu är jag kvar. Ja. Men det märktes, det bromsade nog jävligt. Jag hade väldigt lätt att ta mig runt dig. Vad fan är det för fel då? Jag vet inte fan. Pallnitar så jävla hårt i första kurvan så att bromskudden går sönder. Han är så jävla stark. Skopan, din jävel. Vem gick han när jag tog med din, eller? Kurs och hard. Jaha, de satt där så alltså. Ja. Så hade inte jag gjort. De verkar komma att skit i slutet, känns det. Alla mina podium är tagna med den här strategin, bara så ni vet. Ja, det är bra. Vad starkt ändå. Det går en slip and slide för... Kom ihåg det du sa nu, Skopan, senare i reset. Ja. Det blir en TikTok av det här. Ja, precis. Fan, vad många som startar på soft. Just den här anledningen. Jo, men ett varv eller att ta i, eller? Nej, för att den kommer köra fyra varv nu också bakom safety car. Så att nej. Jag kommer inte starta racet förrän på fem. Och jag hade strategin på att ta den på åttan. Så att det är inte så farligt. Vilka positioner är det på? Nu har jag gick från 14 typ. Någonstans där. Nu kör vi. Vadå? Fyra varv, det är ju men när safety. Bort. Kör vi nu. Snart, nej, det är varv kommer den här gå ut. Du kan gå ur AI i alla fall. Ja, jag såg det. Det var ju galen racing längst fram alltså. Om man bortser längst fram. Ja, det var riktigt bra längst fram faktiskt. Det var typ 3-4 bilar. Jag trodde fanns det för att jag hade det där alltså. Haha, safety car räddade mig. Ja, men alltså jag hade det på insidan men jag trodde min nos var förbi. Men sen... Jag tror vi touchade med. Ja, jag tror att vi också var nära på att toucha där alltså. Nej, vi touchade alltså. Ajajaj. Aj. Jag nitade väl lite väl hårt också. Jag tyckte det kändes som att Steph försökte flirta lite där. Alltså, jo, vi touchade. Alltså, jo, vi touchade fett bra alltså. Mm, bonda jävlar. Dela här ihop. Dela okej, så länge ingenting är sönder. Tänker jag. Nej, det är till din sambo. Det ska... Ta det lugnt nu, boys. Ja. Ta det lugnt nu, lite försiktigare nästa gång. 14, du har väl sett swishen jag skickade dig nu, va? Du har Skopan framför dig. Ja, dig framför mig. Alltså, va? Den som har Skopan framför sig. Jag såg swishen. Nej. Jo. Ja, jävlar, Skopan hoppade. Han bara... Men vad fan? Det. Nej, men jag tog ju över han innan målstrå. Sorry. Vad hände där då? Varför släppte du förbi mig?
Och tydligen var jag på din... tydligen tog jag innan start- och målsträckan. Nu är jag med grabbar snart. 3, 2, 1, nu. Åh, oh, jävlar. Vad är det Jim jag framför mig? Åh, oh, vad gör jag? Åh, oh, nej, vad händer? Åh, oh, vi spinner. Åh, oh, vi är döda. Fast vi lever. Fuck, nu har vi ett långt race framför oss här. Jesus Christ. Wow. Här flyger det delar. Oj, det flyger delar. Vi tar den på innen. Nej. Ja, men skopan tar det lugnt. Ta det lugnt nu. Ta det lite försiktigt. Nej. Med nästa gång. Och jag klarar mig. Jag vill leva. Oh, min puls 130. 120. Det var liksom på mina ett puls. Ja. Jim, det var lite väl tajt idag, va? Var det? Jag hade ju in en tydligt där. Ja. Och där smäller det. Ni två igen. Åh, oh, switchback. Fick du några skador? 14. Damage? Vadå för damage? Jag har inte fått någon damage. Eller combat som man var inne med. Nej. Jag vet inte vad du vågar köra om där, alltså. Är det bakvägen eller vad? Jag tänkte göra en liten sån här Lewis Hamilton och Nick. Okej. Men skopa, nu får du fasen ta en liten lugn. Där var det nära min backspegel. Det såg jag. Ja. De sa att jag körde nice and clean. Det var skönt. Jag tror de blundade när jag körde om... Så det säger de säkert till George Russell också. Med stappen, ja. Aldrig sett någon med armbågar utåt som han. Vaffa. Nej. Attackera mig, Jim. Exceeding. Oh, jävlar. Gör ett försök, Jim. Åh, oh, jävlar. Vad är det som händer här? Whoa. One, two. Escape roads. Men jag förstår inte vad som hände riktigt. Den blev arg. Den bara, it can happen to the best of us. Och du sa att jag hade damage, men jag nuddade ingen. Det kan ju ha gått på en curb. Du får ju skador om du tar dem hårt. Ja, så kan det vara. Vad sa du? Du får ju damage om du tar curbs för hårt också. Vilka fel växer. Fan, jag drog ju två. Okay, well done. That's three clean laps in a row. Beautiful stuff. Keep it going. Right, rock it back. So that, well done. Ja, det där är kaxigt. Ah! Snyggt. One tobacco. Alltså, combat. Alltså, jag tänkte bara, jag måste gå för det. Our gap to the current front is 2.6 seconds. Jag tänkte, när jag torskar 12 positioner så där snabbt, så då måste jag gå och ta tillbaka det. Nej, tråkigt. Puff. Fy fan. Nej. Nej. Åh. Oj. Virtual safety car deployed. Slow down and maintain positive delta. Jävlar, jag hann nästan inte bromsa in.
Jag blev så jävla breakcheckad alltså. Man kanske inte ska ligga så där nära dock. Jävlar vad du fortsatte gasa, Jim. Så shit, det var inte beredd på den där inbromsningen från Färsling. Fick inte jag in i depån där för? Trasig vinge. Jag har trasig underbody. Trasig bakvinge. Han Knuts, du är lite nervös eller? Nej. Jag håller på att kolla på deltan bara. Så att jag inte får någon jävla skitpenalty. Vänta, frågan om jag hinner. Nej. Vänta, är det Larsen eller Solin som är framför oss, Jim och Färsking? Lose your pace. Solin här fram. Ja. Vart är Larsen då? Nej, jag fick ju, hade ju bromsarna lagit på igen, så tog in och ge lite justering. Jävligt märkligt. Nej, på drive. Nej. Fan. Hade ni fan negativ delta precis när den slog över? Ja, kanske 0,00 av det liksom. Då blir det penalty. Drive through. Det går bara utför för den här 1-2 buckle my shoes. Ja. Den där, tre bredd, det brukar aldrig gå bra alltså. Ja, jag ser det. Nej, no limits. Såg du det? Fortune. Va? Du har en penna eller? Åh, nej! Fortune! Fortune! What? Sorry! What? Åh, jävlar! Solin! Gick det bra combat eller? Förlåt Solin, jag såg att det inte var, jag tyckte inte jag såg att det inte var någon där. Combat gick det bra eller? Vadå, vi är skönna. Vilken jävla tråd. Jag måste ha flyg utav helvete i alla fall. Vad fick jag den för, Sebbe? Åh, vi lugnar båda små. Gulflaggen. Längre bort, det var stökigt. Åh. Var det gul flaggen, Sebbe? Jag vet inte. Jag såg bara. Fan, jag skulle precis gå in och ta min... Jag var i pit lane när jag skulle ta min drive-thru penalty och så blir det safety car. Han du ut eller gick du in? Noel. Nej, jag var inne typ alltså. Ska du med och byta däck eller? Jajamän. Oh, det är fort. Ja, det är ingen som stannar ute. Hela raden kom. Åh, vilken läskig pitta är alltså. Åsa Korsor! Vad är det här då? Nej! Ska du inte ta ledningen här? Framför det är Jonte tror jag som står i pitlane. Alltså. Oh, fan, bara kör om hela bunten. Jävlar vad du tappade. Om det här blir grönt. Jag fick ta med 5 sekunder. Ett kop på rimligt. Nej. Då har man ju Gurran framför sig. Sladdmaster. Nej. Sladdmaster. Ludde, du kör soft. Ja, oj. Nu blev jag diskad. Har du framför safety car? Safety car. Ja, men han körde inte, jag stod ju stilla, han körde inte förbi nio. Nej. Oj. Ludde, din track record. Så där blir ju för gurra. Nej, safety-bilen får man inte vara framför en sekund, då diskar den. Vi hann inte bromsa på. Alltså jag rullade upp bredvid den, så står den stilla. Solin, jag och Ludde som har råkat ut för det, va? Ja, jag hann inte väja för. Det är så jävla skit det händer. Är du ute Solin eller? Nej. Med tanke på vad som hände det så borde var, jag... Han var ute bara 100 meter utanför banan, Lagan. Nu hoppas jag fan på en till safety car så inte min drive-thru fuckas för mycket. Alltså vad hände där Sebastian? Min 5 sekunders försvann. Jag fick vänta 5 sekunder i pitten fast det var ju typ... Det var ju delta när jag gick in. Och så försvann delta när jag var inne i pitten och sen när jag kom ut var det safety car. Så här Jim, jag kan förklara det. När vi får en safety car, då går safety caren ut och sen så ska vi alla komma i kapp den. Så vi behöver ju köra klart vårt varv. Under det varvet så har alla en delta man ska hålla. När du går över mållinjen efter första varvet, då gäller det bara att ta dig i kapp.
När du går in i pitlane. Men får man ta penalties då? Men han ska ju förklara, Jim. Det ja, enda penaltyn du inte kan ta är en drive-through. Alla andra penalties kan du serva. Okej. Under safety car. Jag har varit förvånad att den försvann. Förlåt, Jim. Det var inte meningen att snäsa sådär, men du lyssnar inte. Är det race nu eller? Nej. Emil. Och sen så kommer när vi... Sätt inte upp näbben. Nu är vi i cup safety-bilen och så har vi kört ett varv. Och vi kommer ligga bakom den i 2-4 varv innan den går ut. Hinner alla i cup så blir det en cutscene och då slipper vi se allting. Så spolar jo, jag... Nu, jag är med på det där. Så nu kommer ni fortfarande köra ett par varv bakom safety car. Jo, men jag var inte med på att jag fick serva penalty när det var safety car. Det visste jag inte gick. Det var det jag var förvånad över. Ja, allt förutom DT tror du får använda, va? Allt utom DT. Mm. Kan jag ta 10 positioner nu då? Och DT... Måste man in och annars blir man diskad, eller vad var det? Du blir diskad om du inte tar DT efter 3 varv. Mm. Ja. Då var det skjuter på mig bakifrån, Jonte, för då kommer jag på... Så Lin, håller du på att kolla pulsen på mig nu, eller? Ja. Discord. Nej. Nu åker vi, va? Vad har Steff för puls skulle jag veta? 94. Vad har Steff? 97. Ja, det är ändå stabilt. 97. 100. Är du inte lite kissnödig också? Om du känner efter, jag har kissat flera gånger. Jag är redo. Jag tyckte det om du känner efter. I mitt liv. Alltså varje gång det blir safety car så är det bara paus och gå. Jo, det är sant. Det är kaxigt att ta dig en virtual dock. Jag är långsam. Är det Steff som leder? Då fattar jag din höga puls. På hårda. Wow, jävlar vad jag inte varför den lugnt. Och då får man inte ta drive-through nu eller? Nej, utan du måste passera mållinjen. Vad fan har hänt med min... Vad har hänt med bilden? Är det bytt? Alltså är det andra plats eller va? Ja, min upplösning har blivit konstig här nu. Ja, exakt samma för mig. Min med. Jag ser inte en skärm. Ser inte hela skärmen. Jag har bara en skärm. Jag har också det. Men vad fan? What? Jag var ju bakom kurs under safety-karren där och nu... Kurs så långt framför mig. Vad är det som händer? Vi väntar på grönt ljus. Du jävla Knut! Men vi kör väl? Konstig upplösning. Annat händer. Vad skitkonstigt. Vad det händer? Shit, vad det vart halt där. Vad äckligt det är, grabbar. Mm. Rande och kör på en kör. Oj! Oh. Passar man på? Och han tog och på ytter runt alla. Nej! Lars, jävlar! Aj, sorry. Ja, det var mitt fel, tror jag. Det blir inga mer safety-bilar. Det var bara vart två. Och en virtual. Klarar du det 1-2 eller? Ja, jag tror det. Den sa inte i alla fall. Jag kommer ta det på insidan. Tar jag Hakon så här på insidan. Men kör och skopa. Ja, men jag har ingen bakvinge. Kör då. Hugo dödar den. Ja, sorry. Det är lugnt. No, sorry! Jävlar, där hette det grejer. Där flyger det grejer. Var det här mitt fel, det skopar allt? Nej, jag vet inte fan. Jag kan inte kontrollera min bil alltså. Fan, jag har gått in lite fort. 8 positioner på ett varv kom upp. Den är kör show. Hör en OL, det där var nära det. Nu jävligt. Rätt ut i gruset blev det. Men det gick ju bra. Sant. Det flexer som mer på. Håkan, var det där en DT? Ja. Jaha. Vad fan, du stannade aldrig. Look after these tires now, we want to finish the race on this compound. Åh. Kör dem till spinnen snart. Hej. Ta. Våga. Åh, sorry. Förlåt. Om jag minns rätt var det någon som sa det. Han sa det här att han igen. Ja, han är inte bromsa. Sorry. Mm.
Ska du kasta dig ut så får du fan gasa också, brorsan. Jag gjorde det. Ja, ja. Gasa då. Jag gör det. Sluta hitta nu, Kursu. Gasa, säger jag. Nej, va? Men vad fan, Kursu? Vad är det där? Break checkens mamma, eller? Jag har inte break checkat den, fuck. Nej, skojar. Ma, sällan. Oh shit, okej, okay, där var det dålig broms. Går det bra, skopan? Nej! Jag har sketchy deck, ska du veta. Jävla dåligt. Ja, jo tack. Tog ju typ stopp där. Sämsta racet jag någonsin varit med om. Mm, jag vet. Alltså, bilden är kapad. Jag ser inte däcken. Eller topplistan. Jaha, du till och med så, du? Ja. Jag har ju allt. Inte eller jag har inte mappen och jag har inte... Jag har bara toppen, jag har listan och... Sånt viktigt. Eller ja, bara listan. Jag ser inte höger sida på däcken. Status. PC Master Race, eller vad säger ni? Helvete, recharge. Jag kör med soft, ja. Mm, tappar mycket på underbodden, känner jag. Bakvingen gjorde tydligen mycket på den här banan. Snyggt, Östlund. Ja, men tackar för det. Är du snabb som fan, du färsking? Mm. Såklart. Mm. Snabba däck. Okej, well done. Oh! Kom bara att jag har trötta hard, så att vi får lösa det på något sätt. Känner. Ja, men vi... Håkan, har du trötta hards? Jag har ju typ 11 var på mina. Okej, vi gör det. Det blir bra. På båda. Oh, jävlar. Snyggt. Det är inte förbi det nog, hur lätt som helst. Nej, jag märker det. Hur tänkte du nu då? Ja, då är det DRS. Jag kan inte göra så jävla mycket. Hej då! Lycka till. Vi ses i nästa kurva. Ja. Kolla, kommer jag dra iväg nu som tusan, vet du. Nej, han hänger på ändå! 14. Du ska få vara min katapult mot färsking sen. Gurra, vad har du för däck? Jag ser inte den delen skärmen just nu, så att... Men du vet inte vad du satte på. Medium, så jag, men... Fan, vad jobbigt det är här. Är det vad har han för puts då? Alltså, vi byter plats här uppe hela tiden. Ja, men jag vill veta Steffs puls. Ja, på raksäcken sen. 120. Nej, vi kör ju på hard också. The fuck. Fan, vad är det du hade? Tidigt att bromsa, Knuds. Ja. Ja. Det där var ingen bra. Aj. Nu kom han igen. Nej, tappade det. Bra. Har ingen underbody än, Ola. Jävligt dålig fart på rakerna. Men det går bra i kurvorna, tror jag. Hur många var det kvar? Ja, vi är på 18. En var kvar. Oj, igen, samma kurva.
Nej, den får jag av nästan. Men jag kände lite på curbsen. Gud, släpp 5 sekunder bara. Nej. Det blir en race. Aj, helvete vad roligt. Har du nytt skinn du, färsling? Vi har roligt att racea ner i alla fall. Du fick någon penalty, jag ser inte vem det är. 3 sekunder, eller? Just. Jag har fått förut i alla fall. Jaha. Ja, sen har 3. Nu håller inte min bil sig på banan i kurvorna längre. Fan. Har du någon skada, färsling? Nej, men jag har ingen setup. Jag kör standard. Jag glömde spara en. Tänk jag då som kör utan setup varenda race. Gör det nu då? Ja. Ja, jag har alltid kört hela... Ja, det kan vara skador på höger sida, jag ser inte. Nej, förutom i Japan. Då körde jag setup. Innan, det var inte den här säsongen. Jo, det var det, eller? Nej. Kuken. Vad är det? Prips jag framför mig? Oh, jävlar! Ja. Jag touchar dig! Ja, oh, det var inte... Jag borde kanske väntat lite till. Nej, jag skulle bromsa tidigare. Åh, oh, gud! Är du ute? Jag missade den. Oh. Klarar du det? Ja. Nej! Hugo! Åh... Oh. Är det delta? Jag ser inte. Nej, det är fiskar. Jävlar. Jävlar. Jag förstod nästan att det skulle hända när jag pushade som en galning efter jag fick min jäkla drive-through. Noel. Ja, vad är det, Pips? Takta ner lite här. Nu kommer jag, vet här. Ja, jag vet. Jag blir stressad här. Jag kommer skäcka ner muren. Är det Steff och Jonte som kommer här? Vi... Nu har DG skickat något. Ska någon titta på det eller? Jag tycker du Pips kan titta på vad de skickar här i chatten, va? Ja, jag gör det. Fy fan, du bara tar in alltså. Jajamän. Jag bara halar och halar på mig, så det kommer ju sluta i muren, alltså det är bara så. Och jag försöker lika cool som vanligt då, men jag, det är, ja. Jag är pulsen här högt upp alltså. Skulle ha pittat vi fixar framvingen alltså. Alltså jag säger så här, jag släpper inte förbi det. Jag kör hellre in i den och allt eller inget. Jag fattar inte varför inte jag har mer. Nej, men sluta spinn! Fan vad du tar i kapp, Håkan. Okej, så the gap to the car ahead, 0.7 seconds. Hur många varv är det kvar? Och ett. Ja, Noel. Torteres, Pips. Torteres. Boten är så jävla darrig nu, vet du. Vem är det jag ser där fram? Oj. Nej. Mina däck är så jävla trötta, Håkan. Inte är det mig, för jag kommer snart bli varvad.
Är det du, Skopa? Ja. Vad fan är du? Jag har ju aldrig kramats. Oh. Första gången nu då. Du, om du krockar med Skopa. Nej! Sist näst. Nej! Ja, i helvete. Nej. Åh. Oh. Sista varvet nu. Vad hände? Ja. Oh. Va? Vad hände hos den? Vad hände? Nej, jag vet inte, det bara släppte. Det är sånt som händer. Vad dumt att visa sig där, Noel. Typ. Nej! Oh! Prips! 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 Nu är det defend mode här. Blockan. Bilen är ju svår. Vem är bakom mig? Eller jag. Hur många sekunder? Nej, Jim är före. Eller? Nej, nej jag är efter dig. 6 sekunder. Jaha. Nej, jag har ingen batteri. Final lap. Jag vinner. Jag är precis på gränsen. Nej. Åh! Färsking! Nej, det är för långt. Åh! Nej, fan allting. Jävligt tur du hade nu, Noel. Vilken fight vi hade där, topp 3. Oj. Ah, topp 4 var det ju tills jag spann ut. Ja, jo, det är sant. Glöm inte mig, jag var ju för fan med hela racet. Det är riktigt bra kört alla. Det var riktigt kul faktiskt, jävlar. Och Prips, du då som jinxar mig då. Positioner. Ja, släpp 5 sekunder. Ja, men det är väl klart att du spottar lite på mina bakdäcksen och har varit svinhal då. Va? Ja, det var inte meningen. Ja, jävla kompis. Det är bra kört, Prips. Det där var kul. Ja. Det är bra. Försökte. Men det här med upplösningen var en ny grej. Ja, skitbra. Det var för alla också med breda skärmar. Tappa en decimeter på varje sida på skärmen. Ja. Och jag tappar en hel skärm på varje sida. Jag gurrar dig upp på placeringen. Du kommer få vinst och driver of the day. Nej, jag hoppas det. Fasten släpp då. Vem tog det? Ludde eller? Vilket skräp. Var kom du då, Skopan? Sist! Med typ ett helt varv. Jag hann inte. Åh, ja. Vad var det du sa i början? Jag tänkte höra något. Skopan. Jag kan ta på mig det om jag fuckar en sportfinger. Jag sa att alla som säger det blir bannade. Och jävlar! Gurra! Vad i helvete! The magician! Gurra fuskar ju. Gurra fuskar! Han är kreativ nu. 100% grepp eller inget grepp när jag flyger iväg sen. Ja, precis. Oh. Fan. Sebbe, vad var det skratten? Chatten skrev. Hon börjar bli lite onökt när hon har suttit och spelat. Hon börjar viska. Ska jag hämta det imorgon eller? Nej, det är lugnt. Ska man ta någon sträcka nu kanske? Ska man sätta sig och köra rally 2 timmar sen är det bara gå och sova. Bara gå och knoppa. Fy fan, rally är det bästa som finns. Ludde, DNF-ar du? Men ja, jag blev ju disken. Just det här körde om safety car. Fy fan. Man lär sig. Sjukt.